Hej och välkomna hit till detta program. Ja, vi har ju haft tema tatueringar hela veckan. Märkt för livet har vi kallat det för. Och just nu i detta nu så pågår det på vår webbsida som ni kan gå in och följa hur en tatuering går till. Jag ser här bredvid mig faktiskt också hur det hela håller på att ta form. Det är Cleo som var här i måndags som har nu ska visa oss hur det går till. Och det är Jenny Alversjö, min kollega, som är där. Det där kan ni följa parallellt. Men missa inte det här programmet, för vi ska tala om någonting som berör väldigt många. Inte minst unga vuxna. Därför att det är så att depressioner ökar bland unga vuxna. Det visar en ny rapport från Socialstyrelsen. Betydligt fler unga kvinnor än män visar den här rapporten, men man misstänker att det finns ett stort mörkertal bland just unga män. De uppvisar ofta en helt annan typ av symptom. Jag har bjudit in förstås som vanligt på torsdagar Egil Linge som är terapeut och psykolog. Men bredvid mig här har jag först Pierre Davidsson som har kommit hit och kan berätta om hur det är att vara ung och deprimerad. Ja, tack så mycket. Jag har själv mått dåligt för nu är det väl rätt många år sedan. Mm. Men det... Allting började väl med att jag var utsatt för mobbing då under grundskola och sen även början av högstadiet. Mådde väl stundtals väldigt, väldigt dåligt. Mm. När du säger väldigt, väldigt dåligt, kan du beskriva vilket uttryck tog det sig? Om du skulle gå upp på morgonen alltså, och gå till skolan, ville du det överhuvudtaget? Nej, alltså det var ju bara ett svart tomrum i princip. Mm. Man ville inte gå till skolan. Alltså det var ju fasande för dagen. Mm. Det var nästan som ett maraton att bara ta sig till skolan, liksom, psykiskt sett. Men du gjorde det ändå? Ja, jag gjorde det. Mestadels. Jag var hemma ibland faktiskt för att det var så otroligt jobbigt att gå dit. Mm. Du minns du hur det var den här tiden? Var du trött och bara ville dra täcket över huvudet? Eller hade du ångest? Eller vad var det för känslor? Jag upplevde någon väldigt stor rädsla. Mm. Och sen självklart man var väl trött var man väl, för att alltså, det gick åt så mycket energi till att bara grubbla över det hela tiden. Det är stort mörker, sa du? Ja, alltså det fanns inget ljus? Nej, det fanns verkligen inget ljus alls. Mm. Du, och den här mobbingen, det är ju märkligt att det är så svårt att få stopp på, för så ser det ju ut överallt. Det började med att du var annorlunda, inte så mycket annorlunda. Du valde en annan sport helt enkelt och ägnade åt. Ja, det var väl i stort sett det hela. Då andra killar kanske väljer ishockey så håller jag ridsporten. Ja. Och brann verkligen för det. Mm. De brinner än idag väldigt mycket för det. Och det räckte för att de skulle ge sig på dig? Ja, tydligen så gjorde det ju det. Mm. Så att, det är ju lite annorlunda. Det var inte så vanligt att killar redo där. Det var kanske inte idag heller. Mm. Men du, det här pågick hur länge då? För att, jag menar, det började väl lite lätt redan i grundskolan. Kanske inte någon stor omfattning, men ändå så att det påverkade mig. Sen började väl när jag började sjuan på högstadiet så eskalerade det totalt. Mm. Och det var väl då det var som värst det året. Mm. Sen efter sjuan så bytte jag skola och så vidare och då lugnade det ner sig. Mm. Men det gick så långt så att du inte ville leva längre? Ja, det gjorde det faktiskt. Jag var väldigt nära att ta mitt liv. Mm. Någon fanns i närheten och fick dig? Ja, det var faktiskt en SOS-operatör helt enkelt som lyckades tala mig till rätta så att... Som du ringde? Ja, jag mådde otroligt dåligt. Mm. Satt på en brygga, kommer jag ihåg, nere vid vattnet en mörk höstkväll. Och ja, jag vet inte, jag såg verkligen inget hopp alls längre. Mm. Så att henne har jag tackat för mycket. Och då talade hon dig tillbaka? Ja, jag tror hon fick mig att inse hur långt jag ändå hade klarat av det liksom och gått. Mm. Fick mig verkligen inse hur starkt egentligen var att ha klarat sig igenom de här åren och då vid den tidpunkten ändå inte lagt av med sitt intresse. Vad klokt. Alltså hon kunde se att du faktiskt hade gjort saker själv utan att du var medveten om det. Ja. Mm. Och om du, åren gick sen och det tog lång tid innan du riktigt kom tillbaka igen och kände... Ja, alltså jag bytte skola gjorde jag och sådär och allting blev jättebra. Fick jättemånga nya vänner och sådär. Men de här ärren ifrån detta mot utsatt för dem, alltså de lever ju kvar än idag. Hur ser ärren ut nu till exempel?
idag mår jag jättebra. Jag känner mig väldigt stark som person och på något sätt lyckats vända det mer till en... Alltså att inte se de här problemen som motgångar utan försöka se möjligheterna i det. Mm. Jag tror det finns ett ljus bakom allting någonstans man bara ska hitta vägen till. Kan du själv förstå när det vände för dig, när du liksom tog dig tillbaka? För du har inte fått medicinering eller så? Utan Nej, ingenting sånt. Alltså det var väl, vi hade väldigt mycket stöttning av vänner och sånt hela tiden. Och det var väl alltså, när man fick mycket nya vänner sen när man väl slutade den här skolan då började en annan skola. Så blev det ljusare? Ja, det var en helt ny värld som öppnade sig. Kunde du börja sova bättre och äta bättre? Ja, alltså i princip allt i mitt liv blev bättre. Innan hade betygen bara rasat. Nu fick man bättre betyg. Alltså det var kul att gå till skolan helt enkelt. Du har också, vilket ja, vi ska prata med Egil alldeles strax här, men jag tänker också att man är så enormt inne i sig själv när man mår som du gjorde och är deprimerad. Och blir väldigt egocentrerad, det bara går runt tankarna som du säger, all kraft går åt till att tänka. Och sen har du ägnat dig på senare tid åt annan verksamhet och hjälpa andra. Vad har du gjort för någonting? Ja, alltså jag har väl alltid haft ett intresse för att liksom hjälpa andra. Och sen nu på senare år, när mobbingen, alltså när jag väl mår bra men jag har den erfarenheten jag har, så känner jag att då vill jag gärna dela med mig av det eftersom det är inte så öppet i samhället, alltså hur det verkligen ser ut. Jag var med i en artikel i Aftonbladet för ett tag sedan då, som fick väldigt, väldigt bra respons där jag liksom berättade om min skolgång och så vidare. Då fick hundratals med mejl från personer som verkligen kände sig berörda och träffade. Och där märkte man även hur vanligt det är och hur många som själva är i samma situation. Så att därav så vill man väl självklart hjälpa till. Liksom. På vilket sätt hjälper du andra idag? Idag är det väl inte så mycket relaterat till mobbing kanske. Jag är initiativtagare av något som heter Barncancertrampet som är till förmån för Barncancerfonden då. Så det är kanske en liten annan. Är det cykel? Annan. Det är cykel, ja. Så att det är mer en familjefest som sker varje år som från tanken var att det skulle vara bara en enda gång. Men som idag har blivit lite större då. Och du är nominerad, ska vi säga, till Svenska Hjältar, vilket är fantastiskt. Ja, lite kul. Men jag tänker att det kan ha varit så att du just har flyttat ut dig utanför dig själv och hjälper andra som också har hjälpt dig att få kraft och må bättre. Ja, nej, men så absolut. Visst är det så. Sen, det är väl en liten bearbetning med, skulle jag kunna tro för min del, att liksom få hjälpa andra. För att jag vet hur lågt man verkligen kan ligga på botten när man mår som sämst. Och också den här återkommande historien att skolan verkar vara stå ganska handfallen och hjälpa människor som var i din situation. Ja, precis. Ja. Du, Pierre, mobbing är ofta någonting som man får ära av och som följer med en i livet. Vi ska alldeles strax så ska du få träffa Egil Linge som sitter här bredvid. Och då ska vi tala om depressioner som kan ta sig väldigt många uttryck. Man kanske inte ens vet om att man är deprimerad, att det är det handlar om. Alldeles strax. Vi talar om någonting som ökar bland unga vuxna och det är depressioner. Det ser ut som att det är flest unga kvinnor som drabbas av depressioner. Men många tror att det finns ett stort mörkertal. Det är bara det att symptomen för unga män eller män överhuvudtaget som blir deprimerade är ofta helt annorlunda. Jag har talat med Pierre som sitter här och Egil har kommit in här och suttit och lyssnat här bredvid. Om vi tar Pierres historia till att börja med, där är en mobbinghistoria som ligger i botten. Hur vanligt är det? Jag tror det är en ganska vanlig orsak det Pierre berättar, liksom, att man har varit utsatt i skolan och att det blir för tungt och att man reagerar med att bli nedstämd och deprimerad. Men det är också så där, när vi utsätts för belastning så kan vi reagera lite olika. Jag menar, en del reagerar mer med depressivitet på svåra händelser. Andra reagerar mer med ångest. Och lite det du berättar, det är ju också att det är ganska mycket ångest. För du pratar ganska mycket om rädslor och att det blir otäckt och jobbigt på olika sätt. Men man vet också att långvarig oro eller långvarig ångest ger ju så småningom också depressivitet. Liksom. Jag tänker också på så många som lider av sömnlöshet. Är sömnlöshet för att man är deprimerad eller leder sömnlöshet
till depression? Det är något bägge hållen. Naturligtvis en lång period av sömnbrist kan ju leda till en deppighet. Men också det ingår i depressioner att ett tecken på depression det är att man vaknar väldigt tidigt. Man sover men kanske vaknar redan vid 4-5. Så fort man vaknar liksom, så sätter tankarna och funderingarna igång och så har man svårt att sömna om. Mm. Det är nog många som känner igen sig i det. Skulle det vara tecken på en depression? Nej, det måste ju vara flera saker som ska kombineras. Det gjorde jag i morse kan jag säga, för jag hade så mycket i huvudet. Ja, det verkar ju inte så jättedeprimerat just nu. Men det är ju intressant att ibland så kanske man är... att det är en depression fast det tar sig andra uttryck. Men uppvisar ibland helt andra symptom. Mm. Kan du ge exempel på det? Mm. Det är ju vanligare att kvinnor får diagnosen. Nästan dubbelt så vanligt att kvinnor får diagnosen depression än män. Och det är precis som du sa innan. Att naturligtvis det måste finnas ett mörkertal i det här. En sak som jag upplever kliniskt när jag sitter med mina klienter. Det är att det kan komma killar. Jag upplever dem som ganska nedstämda och så här och verkar lite sänkta så här. Och så frågar jag dem, känner du ledsen, nedstämd eller känner du deppig? Nej, jag är inte deprimerad. Sen ber jag dem göra en självskattning och sådana olika självskattningar. Och där skattar de sig som de är deprimerade. Men, vad är det för frågor som de inte... Ja, det är ju med... Det kan vara allt ifrån om man har tappat vikt eller om man har sömnstörningar eller om man känner hopplöshetskänslor eller om man känner sig värdelös och så vidare. Kan det vara att det är skambelagt att säga att man är deprimerad när man är kille? Alltså det intressanta i det här att när man... Då frågar killen, men nu har du skattat dig som om du var nedstämd. Men du tycker inte att du är nedstämd. Nej, men jag har inga tankar på att ta livet av mig och jag jobbar heltid, säger killarna. Mm-hmm. Så det är ju lite vad man har för referenser naturligtvis. Och det är ju så att när vi tänker på depression så tänker vi ju på människor som kanske inte orkar någonting, ligger bara och tittar i taket, tappar både lusten att äta, lusten till aktivitet och så. Har vi de symptomen så känner ju de flesta igen en depression. Men man har sett att män reagerar mer när de blir deprimerade, till exempel att bli irriterade eller bli arga. Det finns också många män som reagerar med att börja jobba mer när de går in i jobbet liksom, för att komma undan den här tomhetskänslan eller den här svarta känslan som du beskrev. Liksom, vilket ju tvärt emot att ligga i sängen och inte vilja gå upp morgonen. Precis, så omgivningen kan inte riktigt se det här utan man ser kanske en person som har fullt upp, som jobbar övertid. Som går ut varje helg, verkar ha fest och så här. Och då förs inte tankarna till att den här personen skulle kunna vara deprimerad. Mm. Hur farligt är det att vara deprimerad då? Du talar ibland om nedstämdhet nu. Ja. Det är skillnad. Man kan ju säga att vi har ju allt ifrån nedstämdhet till djup depression. Det är ju en skala naturligtvis. Nedstämd kan man väl vara? Ja, det kan man vara tillfälligt. Det man tittar på det är ju om personen har de här förändringarna. Vi ser om den har tappat lusten till aktiviteter. Om den har varit under längre tid irriterad. Om den har värdelöshetskänslor, hopplöshetskänslor som har varit mer än i 14 dagar. Då börjar man ju tänka i tankarna på att det eventuellt skulle kunna vara en depression. Mm. Och här behövs det ju mycket, mycket mer kunskap. Inte bara till, jag menar, killar och tjejer. Men den här kunskapen skulle ju också behöva ut mer på primärvård. Att man var mer observant på killar som kanske kommer för värk. Som är vanligare hos killar, att de upplever värk i kroppen. Eller att killar kommer därför att de är, liksom, tycker allting är fel eller är irriterade eller arga. Liksom, att man också skulle tänka där kanske. Är det här någonting annat? Kanske just den här killen kan vara nedstämd. Jag tänker det kan ju vara kompisar eller i en relation som den andra ser allt det här och inte heller förstår att det är en depression. Men känner att den här personen håller på att förändras. Jag ser ju till exempel ibland när jag jobbar med par tillsammans så kommer man och då kan ju orsakerna man söker att den ena inte har lust med någonting och man tycker man får dra hela relationen själv och alltid titta på saker och ting och att det liksom funkar inte. Och det är ganska ofta jag upptäcker att den ena partnern är deprimerad. Mm-hmm. Så att när man sätter in en depressionsbehandling
och naturligtvis kommer du ur depressionen så fungerar relationen. Och då blir man ju nyfiken naturligtvis. Nu berättade ju du, Pierre, att du på något sätt vände det här själv också. Genom att byta skola och det blev nya vänner, blev ett ljusare liv helt enkelt. Ja. Så flyttar du fokus utanför dig själv, tänker jag också. Mm. Det var bara min tanke, men vad är behandlingen då? Behandlingen är ju att det som är specifikt för depressioner, det är ju att när vi blir deprimerade får vi ju tankar som vi varken har före eller efter depressionen. Det är som att gå med lite mörka solglasögon på sig. När man ser på omgivningen så färgas allting utav det här glaset. Så alla impulser som kommer ut färgas av det här och blir liksom tråkigt eller jobbiga saker eller liksom saker och ting känns meningslöst. Och då är vi deprimerade så har vi ju svårt själva att ifrågasätta våra tankar. Så vi kan säga att när du ringer efter hjälp där eller du har byter skola och så kan vi säga att fungerar ju omgivningen som terapeuter, därför de börjar se andra saker, de börjar ifrågasätta. När du säger till exempel att du inte kan någonting så kan du säga att du har ju gjort det, du fixade ju det. Så det handlar ju om att i en KBT-terapi att ifrågasätta de här negativa automatiska tankar. Menar du att man genom en behandling, samtalsbehandling, kan vända de här tankarna? Absolut, och det är ju, vi säger, där man i alla fall är 100% övertygad om KBTs funktion, det är just när det gäller depressioner. Och det finns till och med i Socialstyrelsens riktlinjer att vid en depression ska ju KBT vara förstahandsvalsbehandlingen före medicinering. Mm. Så man vet effekterna. Det finns hur mycket studier som helst på KBT och depressioner. Men jag tänker deprimerade, antingen sover man väldigt mycket antagligen eller också kan man inte sova. Om man inte kan sova, är sådana här insomningstabletter under en kortare period för att få kraft till att ta kontakt med en KBT? Det kan vara en hjälp naturligtvis. Det intressanta med depressioner är att depressioner är ju ofta kopplat också till en motorisk, alltså en kroppslig hämning, att man orkar inte. Liksom. Mm. Bara man ska gå upp en trappa så tycker man att det blir jobbigt. Mm. Och där finns det också studier som visar att om man ökar den fysiska aktiviteten, börjar träna eller så finns det, om inte depressionen är för djup, också ett sätt att bryta depressivitet. Det här är också någonting man gör med människor som är väldigt tungt och djupt deprimerade, att man försöker på olika sätt aktivera dem. Kroppen? Ja, kroppen. Att bara röra sig, säga bara gå 500 meter eller någonting. Att försöka få igång därför. Det är intressant att det finns en gammal teori runt omkring där man har resonerat vad vi har för nytta av att vara deprimerade. Och då tänker man att en gång i tiden när vi liksom var beroende av jakt, fiske, skördar och så, och det blev nödår, så var det en fördel att kunna gå in i en depression. För det är ju som att hela organismen går ner på en sparlåga. Och att vi skulle då spara kraft för att sen när våren kom eller det blev andra tider att kunna komma ut och hämta föda. Men det finns... Så aktivitet är kopplat. Det finns ju dels det här som Pierre berättar, att det finns en väldigt tydlig orsak. Man blir mobbad och illa behandlad och börjar få en dålig självbild och sådär. Och det kan ju vara förlust, att någon dör eller man blir sjuk själv eller sådana saker. Då är det ganska kanske enkelt att se att det fanns någonting. Men sen finns det ju de som säger att de bara blir deprimerade. Förstår inte vad det beror på. Jag har allt, jag borde vara glad, jag borde känna sig eller så. Mm. Och det kan ju vara att det finns ett krav på att vad som är lycka. Liksom. Har vi jobb, har vi kanske bra inkomster, har vi en bra relation, då måste vi ju må bra. Men vi ser att om det ändå inte gör att vi kanske blir lyckliga eller vi känner oss nöjda, så kan vi ju bli nedstämda. Liksom, det blir svårt för oss att förstå varför blir jag deppig när jag egentligen har allting. Så orsaken till depression, det kan ju vara det Pierre berättar, det kan vara ju problem i familjen, det kan ju vara arbetslöshet, tror jag är en jättevanlig orsak till många ungdomar. Det kan vara egentligen, det kan vara många saker som man har svårt att hantera och som utgör en press på oss. Hur kommer man till rätta med sömnen då? Sömnproblem måste ju vara väldigt tungt om man både är deprimerad och inte kan sova. Det första är ju att man måste försöka komma in i en rytm. Är man deprimerad så vilar man gärna på dagen. Tar igen sig och då gör det att det blir svårt att sova på
på kvällen. Mm. Liksom. Så jag menar, en sak man får söka det är att ändå hålla sig vaken. Fast man är, rutiner liksom. Är viktigt. Motion har du talat om, fysisk aktivitet, rutiner. Mm. Mat kanske också? På... Ja, det, man får gå ner på sån här basic nivå, mm. liksom, att försöka få systemet att fungera, att kanske orka, att kunna äta fast man inte. Men det är ju också så vid depressioner att det inte alltid det är att man går ner i vikt. Det finns de som också går upp i vikt mm. När de är deprimerade, äter mer liksom för att vart ska man vända sig om man sitter och tittar på det här och känner igen en del av de här symptomen som du beskriver som kanske inte är typiska mm. för det vi ser som en depression. Mm. Vart vänder man sig då? Jag menar, man är väldigt ung så naturligtvis finns det ju barn- och ungdomspsyk mm. där man kan vända sig. Det finns ungdomsmottagningarna man kan vända sig till. Det finns ju olika organisationer som man kan vända sig till. Sen naturligtvis primärvården. Mm. Som man kan vända sig till. Och det tror jag är viktigt också att man söker till exempel primärvård, för det kan också vara kroppsliga saker. Jag menar, man vet att till exempel sköldkörteln mm. kan ju framkalla depressivitet mm. om vi har förhöjda så att man, när man går i 14 dagar eller längre och känner sig så här, så är det bra att försöka ta reda på vad det beror på. Absolut. Men du, slutligen, medicinering. Det skrivs ju ut väldigt mycket psykofarmaka av allmänläkare i primärvården mm. också. Mm. Är det någonting som skrivs ut för mycket av, tycker du? Det är svårt att säga. Jag tror att man skulle behöva ha kanske bättre underlag när man skriver ut. Man kanske får in en ungdom som är deprimerad, man vill hjälpa den, och då kan det vara som läkare väldigt nära till hands att skriva ut mm. någonting. Om man då istället kan, om det är möjligt liksom, att man kan avvakta, man kan lite mer utreda, man kanske kan ordna ett samtal innan, så naturligtvis kan det vara en hjälp för många. Och det bästa har ju visat sig en kombinationsbehandling där man både får, vad säger man, en psykofarmakologisk behandling och en samtalsbehandling. Mm. Ja, sök hjälp. Du har börjat hjälpa andra, vilket jag tror är oerhört bra, att flytta sitt fokus. Ja, precis. Mm. Vad bra att du kom hit. Du var lite nervös att sitta i tv. Ja, det, tycker alla. Det gick jättebra. Och lycka till. Som tack sagt, du är ju nominerad till Svenska hjältar. Mm. Lycka till. Tack.